Lektion 1. Produktfeedback. Har du funderat på att göra undersökningar för vår nya produkt? Ja, det kan ge oss värdefulla insikter från kunder. Undersökningar kan hjälpa oss att bättre förstå deras behov. Rätt. Feedback är avgörande för att förbättra vår produkt. Vi skulle kunna erbjuda incitament för människor att delta. Det är en bra idé. Det kommer att öka svarsfrekvensen. Dessutom kan vi analysera data för att fatta välgrundade beslut. Exakt. Det kommer också att styra vår marknadsföringsstrategi. Jag är spänd på att se resultatet. Lektion 2. Håll dig motiverad. Ibland känner jag mig så omotiverad. Hur håller du fokus på dina mål? Jag påminner mig själv om varför jag började. Det hjälper mig att fortsätta. Det är en bra idé. Har du några specifika tekniker? Ja. Jag skriver ner mina mål och läser dem varje dag. Intressant. Jag kanske provar det. Vad gör du mer? Jag firar också små vinster. Det håller mig positiv. Att fira små vinster låter trevligt. Hur firar du? Jag unnar mig något speciellt, som en god måltid. Det låter läckert. Mat är en stor motivator. Lektion 3. Resplaner. Nu vill vi inte missa den konserten. Säker. Jag bokar det direkt. Vi kommer att ha kul. Vilken tid börjar det? Det börjar klockan 19:00. Vi borde gå tidigt för att hitta parkering. Bra plan. Vet du hur mycket biljetterna kostar? Jag tror att de kostar ungefär $20 styck. Det är rimligt. Jag ser fram emot att se bandet live. Jag också. Det kommer bli en så rolig kväll. Ja. Låt oss se till att vi får bra platser. Lektion 4. Beach Town. Jag hörde att det finns en härlig stad där vi kan koppla av vid stranden. Det låter perfekt. Har du en specifik stad i åtanke? Jag tänkte på Santa Cruz. Det är vackert där. Jag har alltid velat besöka Santa Cruz. Vad kan vi göra? Vi kan utforska strandpromenaden och njuta av glass. Mums! Jag älskar glass. Några andra aktiviteter? Vi kan också gå på en vandring i den närliggande redwoodskogen. Det låter fantastiskt. Naturen är så avkopplande. Definitivt. Det kommer att bli en fantastisk tillflyktsort. Lektion 5. Familjestöd. Jag vill inte göra min familj besviken med mina val. Det är viktigt att kommunicera dina tvivel. De kommer att stötta dig. Du har rätt. Jag borde dela mina känslor mer. Ja. Öppen kommunikation kan stärka dina relationer. Hur pratar du om svåra ämnen med din familj? Jag väljer en lugn stund och pratar ärligt. Det är vettigt. Jag måste träna på att vara öppen.
Det hjälper dig att känna dig lättare och mer förstådd. Jag uppskattar ditt råd. Jag ska prova det. Lektion 6. Lagarbete i naturen. Jag tittar på fåglarna när de arbetar tillsammans för att föra mat till sina bon. Det är fascinerande att se hur de samarbetar. Ja. De har verkligen en stark laganda. Ser du detta ofta i naturen? Absolut. Djur arbetar tillsammans för att överleva. Det är en bra läxa för oss också, eller hur? Definitivt. Lagarbete gör uppgifterna enklare och roligare. Det är sant. Vi kan lära oss så mycket av naturen. Jag älskar att observera dessa små ögonblick. De är inspirerande. Lektion 7. Weekendresor. Det är ungefär 3 timmars bilresa, så det är inte så långt. Perfekt för en weekendresa. Det låter underbart. Vart tänker du gå? Jag tänkte bege mig till bergen. Landskapet är fantastiskt den här tiden på året. Jag älskar bergen. Har du några specifika platser i åtanke? Ja, det finns en vacker sjö där vi kan vandra och ha en picknick. En picknick vid sjön låter så avkopplande. Vad ska du packa? Jag tar med smörgåsar, frukt och lite dryck. Hur är det med dig? Jag tar med snacks och kanske en efterrätt. Chokladkakor kanske. Mums. Det kommer att vara en perfekt behandling. Lektion 8. SWOT-samtal. Har du någonsin gjort en SWOT-analys för att identifiera styrkor och svagheter? Ja, det har jag. Det är ett bra sätt att bedöma en situation. Absolut. Vad tycker du är den viktigaste delen av det? Jag tror att det är avgörande att förstå dina styrkor. Det hjälper till att bygga upp förtroende. Jag håller med. Och svagheter ger oss områden att förbättra. Hur är det med möjligheter? Möjligheter kan verkligen driva tillväxt. De visar oss vad vi ska fokusera härnäst. Rätt. Och hot kan hjälpa oss att förbereda oss för utmaningar. Exakt. Det är en balanserad strategi för planering. Använder du det ofta? Ja, speciellt för projekt på jobbet. Det håller allt organiserat. Lektion 9. Inlärningstekniker. Ja, det har jag. Det är ett bra sätt att lära sig nya tekniker hemifrån. Det är sant. Online-lärande har så många alternativ. Vad föredrar du? Jag gillar videotutorials. De är engagerande och lätta att följa. Jag föredrar interaktiva kurser. De gör lärandet roligare. Det är en bra poäng. Interaktion håller dig fokuserad. Vilka ämnen lär du dig? Just nu håller jag på att lära mig grafisk design. Det är så kreativt. Det låter spännande. Jag har varit intresserad av fotografering på sistone. Fotografering är fantastiskt. Du borde prova att ta en lektion online. Jag ska. Det är ett bra sätt att utveckla nya färdigheter. Lektion 10.
Hemträning. Och det bästa är att vi kan njuta av alla dessa träningssträvanden hemma. Ja. Jag älskar hur bekvämt det är. Vilka övningar gör du? Jag brukar yoga på morgonen. Det hjälper mig att slappna av. Yoga är jättebra. Jag tycker om att träna konditionsträning. De ökar min energi. Cardio är så effektivt. Följer du några specifika program? Jag följer en fitnessapp som har olika träningspass. Det håller saker fräscha. Det låter nyttigt. Jag använder bara YouTube-videor för variation. YouTube har så många alternativ. Det är perfekt för att hitta nya rutiner. Exakt. Vi kan hålla våra träningsmål spännande och roliga. Lektion 11. Skogsvård. Det finns många anledningar till att det är viktigt att bevara skog. Det är sant. En anledning är att träden inne i skogen producerar syre. Ja. Och skogar ger livsmiljö för otaliga vilda arter. Absolut. De är viktiga för den biologiska mångfalden. Vad mer? De förhindrar också jorderosion, vilket är avgörande för miljön. Mycket sant. Dessutom hjälper skogar till att reglera klimatet. Exakt. De fungerar som naturliga luftkonditioneringsapparater för vår planet. Det är viktigt att vi tar hand om dem. Vad kan vi göra för att hjälpa? Vi kan stödja bevarandeinsatser och plantera fler träd. Lektion 12. Flygplatshopping. Ja, jag älskar att shoppa på flygplatser. Vad vill du leta efter först? Jag tror att jag ska kolla in några souvenirer. Hur är det med dig? Jag letar efter lite snacks till flyget. Har du några favoriter? Åh, jag älskar choklad. Det är det perfekta resemellanmålet. Bra val. Föredrar du mörk choklad eller mjölkchoklad? Jag föredrar mörk choklad. Det känns lite hälsosammare. Hur är det med dig? Jag gillar båda, men jag lutar åt mjölkchoklad för dess krämighet. Mums! Vi borde hitta en butik som har båda alternativen. Absolut. Låt oss se till att vi har tillräckligt med tid att utforska. Lektion 13. Kulturella äventyr. Jag skulle älska att besöka Bangkoks flytande marknader och Tokyos traditionella tempel. Det låter fantastiskt. Har du varit på någon av ställena tidigare? Nej, det har jag inte. Men jag har hört att marknaderna är livliga och fulla av liv. Jag har läst att templen i Tokyo är vackra och lugnande. Ja, jag älskar kontrasten mellan de livliga marknaderna och de fridfulla templen. Det är som att uppleva två världar på en resa. Exakt. Vilken skulle du besöka först? Jag tror att jag skulle börja med de flytande marknaderna. De verkar så livliga. Bra val. Vi kan prova all läcker gatumat där också. Lektion 14. Historisk charm. Är en stor turistattraktion. Staden har en anmärkningsvärd historia.
Verkligen. Vad har den för historia? Det var en nyckelplats under revolutionen. Många historiska byggnader står fortfarande kvar. Det låter fascinerande. Finns det några guidade turer? Ja, det finns flera. De ger djupa insikter i stadens förflutna. Jag skulle gärna vilja veta mer om de historiska platserna. Du bör definitivt ta en rundtur. Guiderna är mycket kunniga. Jag ska. Det är viktigt att uppskatta en plats historia. Absolut. Det gör besöket mycket mer meningsfullt. Lektion 15. Chattar varje dag. Inte mycket, bara att sätta sig in efter jobbet. Vad har du hållit på med? Bara att shoppa lite. Det hjälper mig att slappna av efter en lång dag. Shopping är alltid ett bra sätt att varva ner. Vad köpte du? Jag plockade fram lite kläder och heminredningsartiklar. Trevlig. Jag älskar att hitta unika saker när jag handlar. Jag också. Det är som en skattjakt varje gång. Exakt. Har du någon favoritbutik du går till? Jag älskar den där lilla butiken i centrum. De har det bästa urvalet. Jag borde kolla upp det någon gång. Låter som ett bra ställe. Lektion 16. Äta ute. Kan du ge oss räkningen, tack? Visst, jag återkommer med det snart. Tack. Jag hoppas att servicen var bra. Ja, det var härligt. Maten var också utsökt. Jag håller med. Jag njöt verkligen av pastan. Samma här. Jag kommer gärna tillbaka hit igen. Definitivt. Det är ett bra ställe för en avslappnad måltid. Jag kommer ihåg att föreslå det nästa gång vi går ut. Låter som en plan. Jag ser fram emot det. Lektion 17. Politiskt samtal. Har du hört talas om det kommande politiska konventet? Ja, det har jag. Det verkar som att hela nationen är fokuserad på det. Definitivt. Republikanerna försöker föra alla samman, men det är tufft. Jag håller med. Deras politik skapar många debatter bland folket. Rätt. Många upplever att deras tillvägagångssätt inte alls är förenande. Det är sant. Människor vill ha förändring, inte bara löften. Exakt. Det är intressant att se hur det hela kommer att utvecklas. Ja, jag undrar om de kommer att ta itu med de viktigaste frågorna som påverkar medborgarna. Låt oss hoppas att de gör det. Det är viktigt för landets framtid. Lektion 18. Coastal Wonders. Visste du att Australiens norra kust skiljer sig så mycket från inlandet? Ja. Kusten får så mycket mer regn jämfört med de torra områdena. Det är fascinerande hur olika regioner kan vara i ett land. Jag älskar det. De frodiga landskapen vid kusten är vackra. Det är de verkligen. Det måste vara härligt att besöka den delen av Australien.
Jag kan föreställa mig att stränderna är fantastiska och fulla av liv. Exakt. Dessutom är det marina livet där fantastiskt. Jag skulle älska att utforska korallreven någon gång. Samma här. Det är ett drömresmål för många resenärer. Lektion 19. Konstmaterial. Jag älskar att använda vackra och känsliga effekter i min konst. Jag håller med. De förbättrar verkligen den övergripande biten. Vilka andra konsttillbehör gillar du att använda? Jag tycker om att arbeta med akvareller och pasteller. Det är bra val. De lägger till en så mjuk touch. Ja. Jag gillar också att använda kol för djärva kontraster. Träkol kan skapa ett fantastiskt djup i ritningar. Absolut. Det är otroligt hur olika leveranser kan förändra resultatet. Var och en ger sin egen unika stil till konstverket. Lektion 20. Solskydd. Jag var noga med att inte bli solbränd under vår resa. Det är smart. Solskydd är så viktigt. Vi bodde på ett hotell som hade pool, vilket hjälpte. Pooler är bra för att svalka av och koppla av. Ja. Vi tillbringade mycket tid med att njuta vattnet. Låter som ett perfekt sätt att slå värmen. Det var det verkligen. Dessutom var det kul att bada med vänner. Vänner gör varje semester roligare. Exakt. Att skapa minnen tillsammans är vad det handlar om. Lektion 21. Atletisk påverkan. Hans kombination av atletisk framgång och popularitet är imponerande. Absolut. Det hjälper verkligen att främja sportens sak. Många ser upp till honom som en förebild. Ja, och det inflytandet kan inspirera unga idrottare. Det är fantastiskt hur sport kan förena människor från olika bakgrunder. Definitivt. De skapar en känsla av gemenskap och lagarbete. Dessutom uppmuntrar det en hälsosam livsstil bland fans. Rätt. Idrott har en så positiv inverkan på samhället. Jag hoppas att fler idrottare tar på sig liknande roller i framtiden. Lektion 22. Tro och misslyckande. Har du någonsin känt dig vilsen utan en känsla av syfte? Ja, ibland känns det som att livet är ett stort frågetecken. En man utan tro kan känna sig ofullständig, eller hur? Exakt. Det är som att vi behöver något större för att vägleda oss. Att möta den högre makten kan visa oss våra misslyckanden och hjälpa oss att växa. San. Det handlar om att förstå oss själva bättre. Tror du att alla har det ögonblicket av introspektion? Jag tror det. Det är en universell upplevelse. Det är fascinerande hur dessa ögonblick formar våra liv. Lektion 23. Skämtens kraft. Har du hört några bra skämt på sistone? Jag älskar skämt. De kan lätta upp stämningen direkt. Absolut. Ett bra skämt kan få vem som helst att skratta. Det är fantastiskt hur humor förbinder människor.
Skämt kan också lära oss viktiga lärdomar. Tycker du inte? Definitivt. De har ofta en djupare mening bakom humorn. Vilken är din favorittyp av skämt? Jag tycker om ordlekar. De är smarta och roliga. Ordlekar är bra. De lägger till en lekfull twist till konversationer. Lektion 24. Att omfamna ålder. Jag hörde någon säga att ålder bara är en siffra. Vad tycker du? Jag tror det. Allt handlar om hur du känner dig inuti. Exakt. Med åldern kommer visdom och erfarenhet. Ja, att omfamna vår ålder kan vara stärkande. Tror du samhället pressar oss att agera yngre? Ibland, men vi borde fira vår resa istället. Jag älskar det tänkesättet. Varje år ger nya lektioner. Absolut. Det är en möjlighet att växa och lära sig. Så sant. Låt oss vårda varje ögonblick, oavsett vår ålder. Lektion 25. Musikaliska inspirationer. Har du lyssnat på någon Andrew Lloyd Webber-musikal? Ja. Hans musik är så fängslande och känslomässig. Jag håller med. Cats är ett av hans mest kända verk. Och Phantom of the Opera är en klassiker. Så vackra melodier. Hans förmåga att berätta historier genom musik är otrolig. Många av hans låtar stannar hos dig långt efter att du hört dem. Vilken musikal är din favorit? Jag tycker att Evita har så kraftfulla teman och musik. Bra val. Var och en av hans musikaler har sin egen charm. Lektion 26. Monopoldebatten. Visste du att det finns lagar mot att behålla ett monopol? Ja, det är viktigt för rättvis konkurrens i näringslivet. Det skyddar mindre företag och konsumenter, eller hur? Exakt. Alla förtjänar en chans att lyckas. Monopol kan begränsa val för konsumenter, vilket inte är rättvist. San. Variation på marknaden gynnar alla. Tycker du att dessa lagar upprätthålls tillräckligt? Jag tror att de skulle kunna vara strängare för att säkerställa rättvisa. Det är ett avgörande ämne för en sund ekonomi. Lektion 27. Mysiga utrymmen. Jag började med att välja en bekväm stol och en liten bokhylla. Det låter trevligt. Vilken typ av stol valde du? Jag valde en mjuk fåtölj. Den är perfekt att läsa. Bra val. Har du någon favoritbok på den hyllan? Ja, jag har en klassisk roman jag älskar. Hur är det med dig? Jag tycker om thrillers. De håller mig på kanten av min stol. Thrillers kan vara så gripande. Läser du dem ofta? Jag försöker läsa en varje månad. Hur är det med dig? Jag siktar på minst 2 böcker i månaden. Det är en rolig utmaning. Lektion 28. Personlig tillväxt. Andra områden du arbetar med. Ja, jag försöker också bli en bättre offentlig talare. Det är en viktig färdighet.
Hur övar du? Jag går med i en lokal grupp där vi övar på att prata. Det låter nyttigt. Tycker du om det? Absolut. Det stärker mitt självförtroende. Hur är det med dig? Jag jobbar på mina skrivkunskaper. Jag vill förbättra mitt berättande. Att skriva är ett bra sätt att uttrycka sig själv. Ja, jag tycker det är väldigt givande. Lektion 29. Spring avakening. Det är då det börjar bli varmare. Ja, träd får knoppar på sig, blommor börjar blomma. Det är min favorittid på året. Allt känns levande. Jag håller med. Har du någon favoritblomma? Jag älskar tulpaner. De finns i så många färger. Tulpaner är vackra. Jag gillar prästkraggar, de verkar så glada. Tusenskönor är fina. Planterar du blommor i din trädgård? Ja, det gör jag. Det är så tillfredsställande att se dem växa. Trädgårdsarbete kan vara väldigt avkopplande. Lektion 30. Ledarskapsstilar. Tja, jag tror att en demokratisk ledarstil kan vara effektiv. Det är intressant. Vad får dig att säga det? Det uppmuntrar till samarbete och värdesätter allas insatser. Sa han. Det kan leda till bättre beslutsfattande. Exakt. Har du upplevt den här stilen på jobbet? Ja, mitt team diskuterar ofta idéer innan de fattar beslut. Det låter produktivt. Föredrar du det framför andra stilar? Ja, det känns mer inkluderande och motiverande. Jag håller med. Det skapar en positiv teamatmosfär. Lektion 31. Söta brevpapper. Jag vill ha den med rosa bläck. Det är bedårande. Åh, de där klisterlapparna är perfekta för mina påminnelser. De ser roliga ut. Använder du klisterlappar ofta? Ja, jag älskar att använda dem för att organisera mina uppgifter. Samma här. De hjälper mig att hålla fokus. Har du någon favoritfärg på dina anteckningar? Jag gillar ljusa färger. De gör mig glad. Ljusa färger är bra. De ger lite glädje i arbetet. Det är fantastiskt hur små saker kan höja ditt humör. Lektion 32. Lås och båtar. Har du någonsin tänkt på hur båtar navigerar i svår terräng? Ja. Jag tycker att det är fascinerande. Hur gör de det? De använder lås. Det fanns en serie träslussar som hjälpte båtar att klättra i branta områden. Det låter intressant. Hur fungerar det? Slussarna fylls med vatten för att höja båtarna uppför branten. Wow, det måste vara en syn att se. Det är det verkligen. Vissa lås kan bära ett skepp som är 320 fot långt. Det är imponerande. Använder många fortfarande lås idag? Ja, speciellt för att transportera varor. Det är en viktig del av sjöfartshistorien. Lektion 33. Språkäventyr.
När du reser, försöker du lära dig det lokala språket. Jag gör det, men det kan vara utmanande ibland. Jag förstår det. Det hjälper verkligen att känna till några grundläggande fraser. Absolut. Det gör stor skillnad i kommunikationen. Vilka fraser brukar du lära dig först? Hälsningsfraser och hur man frågar efter vägbeskrivning är mina bästa val. De är viktiga. Det visar respekt för lokalbefolkningen också. Exakt. Dessutom kan det leda till fantastiska samtal. Och fantastiska upplevelser när du reser. Lektion 34. Modeflexibilitet. Tycker du att det är viktigt att ha mångsidiga kläder? Ja, definitivt. Jag älskar bitar som kan blandas och matchas. Jag också. Det sparar utrymme och möjliggör mer kreativitet. Vilka typer av kläder föredrar du? Jag gillar neutrala färger som kan kläs upp eller ner. Det är smart. Tillbehör kan verkligen förändra utseendet också. Exakt. En enkel outfit kan bli speciell med rätt tillbehör. Och det är kul att experimentera med olika stilar. Ja, modon är ett bra sätt att uttrycka sig själv. Lektion 35. Vägningsalternativ. Tänker du på både fördelar och risker när du fattar beslut? Ja, jag tror att det är väldigt viktigt att utvärdera båda sidor. Det är sant. Det hjälper till att göra välgrundade val. Vad är ett exempel på ett beslut du nyligen har fattat? Jag fick välja mellan 2 jobberbjudanden. Hur bestämde du dig? Jag vägde lönen mot balansen mellan arbete och privatliv. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vad valde du till slut? Jag valde den med en bättre balans mellan arbete och privatliv. Lektion 36. Ranch life. Har du någonsin besökt en rank? Ja, jag gick till den förra sommaren. Det var vackert. Vad såg du där? Det fanns kor, hästar och massor av gräsbevuxna fält. Låter fantastiskt. Fick du rida en häst? Det gjorde jag. Det var min första gång, och jag älskade det. Att rida på hästar är en så rolig upplevelse. Lärde du dig något nytt? Ja, jag lärde mig hur man sköter en häst innan jag rider. Det är jättebra. Ranchlivet verkar så fridfullt. Lektion 37. Historiska perspektiv. Tycker du att det är viktigt att studera historia? Absolut. Det hjälper oss att förstå vårt förflutna. Jag håller med. Men ibland känns det som ett slöseri med tid. Jag förstår din poäng, men den ger sammanhang till våra nuvarande liv. Sant, men vissa händelser verkar irrelevanta idag. Kanske, men historien lär oss värdefulla lärdomar. Det är ett bra perspektiv. Vilken är din favorithistoriska händelse? Jag älskar att lära mig om renässansen. Det var så transformerande. Ja, många framsteg kom från den perioden.